fas för Nike, kommande sektorrotationer och sista dansen. Det är fredag den 19 december, klockan är 8.55. Det här, det är Börsfrukost. Så med mig denna morgon har jag min stora idol och följeslagare Daniel McPhee. God morgon. God morgon. Läget? Bra tycker jag. Du, morgonens stora snackis, då får vi nästan dra tillbaka klockan lite grann, för igår efter stängningen kom 2 superintressanta rapporter, tycker åtminstone jag. Det var FedEx, brukar vara en bra konjunkturspaning, och Nike som är en bra konsument- och tullspaning får man säga. Nike ner 11% i efterhanden. Vad händer? Det blir lite svagare i kommande period. Det här är ju liksom till sista november och de säger att från december blir det lite svagare. De är i en förändringsresa så att de kanske kommit halvvägs. Och det är Kina som fortfarande är svagt, varit svagt ganska länge. Och direktförsäljningen som de också hade valt att satsa på tidigare går svagt. Det gillar inte aktiemarknaden. Och jag såg också att det var lite svagare bruttomarginaler, tyckte jag det lät som, va? Ja, och det gäller också framåt. Men man ska komma ihåg, vinsten var 40% bättre än vad analytikerna förväntar sig. Så att vinsten går uppåt. Och det är ändå, vi såg på kursgraferna, det är ändå liksom en aktie som är ner. Det har varit väldigt volatilt givetvis, men ner 13% tror jag på året. Så att, det var inte jättehöga förväntningar in i rapporten. Nej, men man ska komma ihåg att så här, i en sån här förändringsresa som tar sig 3-5 år så är det så typiskt att man investerar kollektivet, tror att nu är det äntligen vändningen här, och sen så handlar man upp aktien, vilket vi faktiskt har sett också i Nike, och sen kommer det på vägen såna här typ av bakslag. Men vinsten går helt rätt riktning, bättre än väntat. Och FedEx brukar vara en ganska bra konjunkturspaning. Den aktien var i stort sett oförändrad i efterhanden. Den var upp lite grann i början, tror jag. Ja, upp lite i början, och här kan man säga omvänt. De har haft problem ganska kort, men det är klart att tullar och det som hände i början på våren, att liksom det blir dämpad efterfrågan, har påverkat deras aktivitet. Då ställer man om, kapar kostnader, nu efterfrågan tillbaks, och vad händer då? Vinsten kommer in bättre än väntat och ökar på årsbasis. Bra, ändå bra att de kommer in med en okej rapport, säger en del om konjunkturen. Vi har lite andra nyheter den här morgonen. Vi vet att Noba köper Småföretagsbanken, va? DBT Capital 400 miljoner kronor för att betala. Om jag har förstått det rätt så är det en låneportfölj på ungefär 1,1 miljarder man får. Tankar kring den här affären? De köper volym till ganska låga multiplar, och det är en olönsam verksamhet DBT idag. Man förändrar det till lönsamhet och puttar upp vinsten lite grann. Men det här är en enormt liten låneportfölj om du jämför med hundratals miljarder som Noba faktiskt har sedan innan. Vi har dessutom lite mer om Hemnet. Ni kommer ihåg att den aktien rasade ungefär 10% igår efter det att Nordea hade flaggat för att marknadsandelarna tar stryk med tanke på prisförändringarna. Hemnet är själva ute idag och säger att de inte ser det här i sina siffror. Ganska långt statement hade de på det, vilket är lite ovanligt. Tankar kring det? Ja, men jag tänker mycket sentiment och aktier. Jag tycker den mest imponerande var Peter Hedlund som satte sälj på 345 kronor, och nu är den halverad, för timing är svårt. Men och han har väl kritiserat de sakerna som vi börjar se nu. Ja. Det jag tycker man ska göra istället, det här är ett bolag som har liksom tripplat vinsten på 4 år. Börjar värderas nu till 18-20 gånger vinsten nästa år. Det tar alltid längre tid för en aktie att vända vad man tror, så man behöver inte stressa. Men affärsmodellen är ju uppenbarligen briljant, men typiskt mycket kritik när aktien är halverad. Ja, och den är ju som sagt ner 50%. Ja, och det finns en befogenhet i det, så att konstigt. Vi ska också nämna att japanska centralbanken Bank of Japan höjde som väntat styrräntan med 25 punkter från 0,5-0,75. Det här fick aktiemarknaden att gå upp. Nikkei var upp tror jag 1,5%, något liknande. Det är den högsta räntan på 30 år, tyckte jag läste i Japan. Intressant. Ja, en otroligt låg sådan. Vi ska kort nämna också att finländska Lindex-koncernen, känd för oss svenskar, har i en utredning slagit fast att det strategiska alternativet för varuhuskedjan Stockmann är förmodligen att plocka bort det eller separera det från övrig verksamhet. Det kommer mer information om det här när det blir mer aktuellt. Ändå intressant. Och sen apropå detaljhandel. SCB kommer idag med detaljhandelsstatistik för Sverige. 1,1% upp i november och 5,6% upp på årsbasis. Och det är framförallt sällanköpsvaror.
som drog, du ser. Så det är väl ändå positivt tycker jag. Ja, det får man säga. Bättre än så att säga, det man har hört från många andra som har varit väldigt oroliga. Börsen är öppen. Vi ska titta lite grann på vad som händer med vissa av kurserna. Nova som vi nämnde, den här affären, den är upp någon 0,5%. Det är inte någon jättestor rörelse. Hemnet som är ute och försvarar sina marknadsandelar upp 1% efter gårdagens ras på 10. Finska Lindex då, 11% ner. Det mottogs inte väl att man ska dela ut det här. Nej, om det är inte så att man börjar, om det blir några flöden som justeras när det blir sådana affärer. Jag passar den till Martin Blomgren som har koll på Vi får se vad Martin säger. Vi ska också säga att BioArctic är faktiskt upp 3% denna morgon och det har att göra med, tror vi, att EQTs Life Science har köpt aktier i BioArctic till ett värde av 107 miljoner kronor av bolagets grunder och storägare Lars Landfelt och Per Gällefors. Nyfosa gör lite fastighetsaffärer, positiv resultateffekt på 13 miljoner, ingen jättegrej. Men den aktien är i stort sett oförändrad. Skanska får som vanligt ordrar. Nu är det 2 ordrar från USA. Sammanlagt värde 1,1 miljarder. Det går uppenbarligen bra i efterfrågan för dem. Mycronic har fått en inbytesorder från Prexius 8 Evo från kund i Asien. Ordervärdet 14-16 miljoner dollar. Det ska levereras 2027 och Mycronic är oförändrad. Sen har vi Axfood. Intressant. Jag vet inte om det här är en ny nyhet om att de gör en jätteinvestering med tyska Witron angående byggnader i Kungsbacka, den här stora investeringen. De har väl nämnt det tidigare. Ja, det här har varit på tapeten och pratats om tidigare. Men nu kom alla avtal och det är en tysk logistikexpert får man någonstans säga. De har ju byggt åt dem i Bålsta tidigare. Och nu ska man göra Kungsbacka som du sa och vi får väl se. Jag är mest nyfiken på vem som blir fastighetsägaren för det här ska ju Axfood hyra och det är inte klart vem som ska bli det. Men uppenbarligen, om man tar också nyheterna du pratade om tidigare, hög aktivitet i ekonomin får man ju säga. Ja, och det är inte en liten investering, den är på 265 miljoner euro. Det är pengar under några års fram till 2031. Också Axfood, Handelsbanken Markets inleder bevakning på aktier med en köp. Riktkurs 327 kronor, den aktien är upp knappt 2%. Det var det om det. Du, dagens tema Daniel, du brukar alltid ha med en sån. Idag handlar det om fallhöjd och rotation och vi kan väl utgå ifrån den här stapeldiagrammet som du har med på Nasdaqs utveckling senaste 7 åren. Varför har du med dig denna? Alltså jag är väl en av de som är väldigt trött på att höra folk som varnar för höga risker i USA med tanke på hur man ser dem öka vinsterna i snabb takt och då är värderingen inte så hög som man kan tro. Men det man ska komma ihåg är att till slut någonstans måste man veta vad man äger och Nasdaq hade historiskt 3 riktigt bra år mellan 2019 och 2020. Sen liksom tas en tredjedel av värdet bort. Det blir väldigt mycket när de har kommit så högt. Nu har vi 3 riktigt bra år igen ser det ut att bli och då vet man att fallhöjden är högre och då tror jag att man ändå ska vara väl medveten om vad det liksom innebär. Och om vi nu antar att det blir ett sämre år för Nasdaq 2026, om vi antar det vet vi inte. Var går pengarna? Jag tror att Europa, jag vet inte, du var inne på Japan. Det finns ju, det var ju 2020 så hade ju Goldman Sachs bestämt sig för The Granola som är Europas marknadsledare i fler olika segment. Man ska komma ihåg att Nasdaq är ju väldigt mycket teknik. Så att, och det har ju varit jättebra. De ökar ju vinsterna urstarkt. Men det blir väldigt koncentrerat och det finns faktiskt andra alternativ. Och du har en tabell på några av de här europeiska storbolagen får man väl ändå säga. Det är en härlig blandning av sektorer. Precis, och det man ser, det här är ju då de som Goldman Sachs tog fram som heter The Granolas 11 aktier. Alla marknadsledare, alla lönsamma, alla har lång historik och dessutom så får du mer bredd i form av mindre konjunkturkänsligt, exempelvis läkemedel, men också till konsument. Mycket intressant. Och värderingen är runt P20 på nästa år. Och det är relativt högt. Novo är väl enda här som inte kommer öka vinsten. Tittar man 2027, då ökar de vinsten än mer. Och jag tror att den här rotationen, eller det är bara att titta i kurserna, den har redan påbörjat sedan i somras. Om jag tittar ASML, LVMH, jag såg här också på Roche. Många av de här går ju urstarkt nu så att det finns alternativ. Mycket intressant. Blir intressant att följa det nästa år. Men det får någon annan göra för den här studion. Det här är sista Börsfrukost för denna vecka. Men det är också den sista för dig och mig tillsammans som duo. Det har varit en ära att jobba med det.
Tusen tack för att ni har tittat. Om ni orkar se mer av mig så är jag med i Börslunch 11.45. Då kommer Maria Kundus från Skandia och Johan Thorén från Strand. Kan bli riktigt, riktigt ljuvligt. Om vi inte har en underbar tredje adventhelg. Vi hörs och ses. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.